att översätta Harry Martinson kan inte vara någon lätt sak. Och vi vet ju, för några år sedan så kom ju Björn Larssons tolkning av Aniara. Och nu har det pågått ett intressant arbete, ett samarbete mellan Göran Bäckstrand, Staffan Söderblom och Kjell Espmark och Robert Fulton. Och ni ska nu få höra ett samtal kring arbetet med denna översättning. Välkomna. Det är särskilt roligt att sitta på dels scenen, för det är ju inte så ofta som det från denna scenen är också en release utav en ny bok. Ofta är det ju mer tillbakablickande i sällskapen, men Staffan och jag har glädjen att idag få presentera en ny översättning utav Harry Martinsons lyrik. En utav våra stora författare som också tillhör världslitteraturen nu för första gången presenteras i en stor lyrisk översättning. Och början till det projekt som Staffan och jag och några fler arbetat med skedde för 5 år sedan, då Kjell Espmark i sin minnesteckning över Martinsson, Harry Martinsson mästaren, då skrev Kjell Espmark att det var en primär angelägenhet att få en fyllig antologi på engelska med hans starkaste dikter. Och det är den boken vi nu har framför oss här. Och det är ett sätt då som vi vill från sällskapets sida, och vi som jobbat med det här, vill visa att Martinsson är ständigt aktuell och tillhör världslitteraturen. Med det så tänkte jag också nämna några ord om titeln på boken, Chickweed Wintergreen. Och jag vill bara inledningsvis om översättningsproblemen nämna att vi hade ju en svårighet, vilken titel skulle vi ha? Vi kunde givetvis inte ha någon utav de samlingar som hade utkommit, utan detta var ju en ny samling, en antologi. Och det fanns rätt många diskussioner innan vi hamnade i att just välja Chickweed Wintergreen. Men nu lämnar jag ordet över till dig, Staffan. Då säger jag att många av oss inte vet vad Chickweed Wintergreen betyder. Enkelt tror jag att det är. På svenska vet vi däremot vad det är för någonting. Det är en liten blomma som vi känner som regel som skogsstjärna. Det är det engelska namnet på den. Och jag tänkte läsa den svenska dikten som Martinsson kallade Duvkullorna. Och sen direkt efter den engelska översättningen så kan man se någonting av vad för slags problem man ställs inför som översättare av Martinsson poesi. På svenska, Duvkullorna. Skogsstjärnorna frodas aldrig. De bara reder sig med karg netthet i mossan. De är spänsliga, men veta ingenting om den söta vekhet du vill tillskylla sommaren. Det spänsligas bestämdhet är inte mindre än ekens. Och på engelska heter dikten alltså Chickweed Wintergreen, och ni får ursäkta mitt hiskliga engelska uttal här, men vi gör så gott vi kan. Never luxuries, yet manages sparingly and neatly in the moss. The flowers are delicate, but know nothing of the sweet pliancy you would foist on summer. The determination
of the fragile is no less than that of the oak. Och det här är inte så lätt för er att omedelbart få syn på, men för att man behöver ha texten på papper framför sig för att riktigt uppmärksamma det. Men Martinsons dikt börjar alltså på första raden. Skogsstjärnorna frodas aldrig. Men eftersom duvkulla och skogsstjärna är väldigt enkla och vackra ord på svenska, medan möjligen chickweed wintergreen är en aning mera otympligt, så har den känsliga översättaren Robin Fulton, som ju är en poet i egen rätt, valt att avstå från blomnamnet i den första engelska raden. Så det, nu är det ju det här eländiga ordet som jag inte kan uttala, men den första raden på engelska är helt enkelt never luxuriate. Luxuarities. Alltså han hoppar över ordet. Och då kan man säga att så får man naturligtvis inte göra. Det måste vara riktigt översatt. Men det fantastiska med den här boken, det är att det är en världspoet översatt av inte en annan världspoet, det vore att ta i, men av en väldigt, väldigt bra engelsk, skotsk poet. Och han har haft, Robin Fulton alltså, har verkligen haft det finkänsliga omdömet att göra de engelska versionerna av dikten till dikter i egen rätt och inte till en sorts slaviska härmningar av det martinsonska originalet. När vi började arbetet var en arbetshypotes att ha hela antologin både på svenska och engelska, alltså parallellt. Men i diskussion med förlaget konstaterade vi ganska snabbt det blev för tungt. I England är man inte intresserad, eller i USA, engelsktalade världen, att få hela denna parallelliteten. Men vi valde givetvis ut viktiga dikter som då finns både på svenska och engelska. Ett exempel är det som nu Staffan läste. Och då vill jag nu läsa en av de kända dikterna. För vi valde ju då kända dikter. Dikter som vi älskar särskilt i Sverige. Fulton övergick i sitt arbete från inte våra svenska föreställningar. Utan vi bad översättaren att se vad kan vara intressant i en engelsktalande värld att få läsa utav Martinsson. Men jag har valt att läsa då den dikt de flesta av er som sitter här tror jag känner till. Har ni sett en koltramp? Har ni sett en koltramp komma ur en orkan? Med bräckta bommar, sönderslitna relingar, bucklig, stånkande, förfelad och med en skeppare som är alldeles hes. Fnysande lägger den till vid den soliga kajen, utmattad, slickande sina sår, medan ångan tynar i pannorna. Och Robin Fulton, han säger, skriver så här: Have you seen a steam collier come from a hurricane? Broken booms, wrenched railings, dented, wheezing, done in, and the captain quite hoarse, snorting, it ties up at the sunlit quay, deadbeat, licking its sores, while the steam in the boiler tubes thins away. Återigen, de av er som kommer över ett exemplar av den här boken kan, den engelska boken, kan se på vilket fint sätt Robin Fulton har fångat upp den ljudmusik som kännetecknar den här dikten på svenska. Han har inte kunnat imitera den, men han har gjort en version av den som är väl beundransvärd. Och vi tänkte att vi skulle gå på med den mest kända av allihopa och den mest oöversättliga av, tror jag, alla Martinsons dikter.
det främsta antologinumret ur författarskapet, nämligen Kväll i inlandet. Och även om ni kan den utan till allihopa så läser jag den i alla fall först på svenska. Kväll i inlandet. Tyst gåtan speglas. Den spinner afton i stillnad säv. Här finns en skirhet som ingen märker i gräsets väv. Tyst boskap stirrar med gröna ögon. Den vandrar kvällslugn till vattnet ned. Och insjön håller till alla munnar sin jättesked. Den här dikten kan man prata om i cirka 3 veckor oavbrutet, och då har man bara kommit till första raden. Det är en av de mest nästan metafysiskt briljant sammanfogade dikter jag känner till i svensk litteratur. Och spelet med, alltså den handlar ju om hur saker speglas i varandra, hur det stora mysteriet blir förnimbart för oss i speglingar, därför att själva mysteriet får vi aldrig se. Och hur Martinsson låter de här speglingarna gå, och dessutom i väldigt välavvägda radlängder och så vidare, och väl enormt diskreta men väl placerade rim. Det är ett mirakel. Och det där har Robin Fulton visst nog helt avstått från att försöka återskapa, för det går inte. Så att hans översättning, om man säger att han var lite självsvåld är väl att ta i, men om han var fri i sin översättning av dikten Duvkullorna, så är han här istället mera trogen mot den nivå som går att vara trogen mot i den här dikten. Så här låter den på engelska. Evening inland. Silently the mystery is mirrored. It spins evening in quietened reed beds. Here is a gossamer no one notices, threads from grass to grass. Silently cattle stare with green eyes. Soon, evening calmly, they reach water. And the lake holds to all mouths its giant spoon. Det Robin Fulton har gjort är att han har avstått från både rytm och rim och alltihopa. Men han har å andra sidan lagt in några andra ordföljder än de som Martinsson har. Och som inte är rent språkligt betingade, och har på det viset inte översatt den Martinssonska versionen, men han har gjort ett slags motsvarighet, fri motsvarighet till den. Också det är, tycker i alla fall vi, ett prov på gott omdöme. Det är väl där vi ska då sluta med att påminna om att imorgon kan ni då få möta både översättaren Fulton och Kjell Esmark, som då tillsammans med Staffan har haft en dialog innan boken blev färdig. Och du kanske vill säga några avslutande ord just om Fultons storhet. Många gånger ser vi ju inte hur viktiga översättarna är, och jag återkommer till det, att författarna är de som föder den ursprungliga energin. Men om vi vill se världslitteratur, då behöver vi översättare också. Ja, det behöver vi, och vi behöver översättare med kanske inte samma, men någon form av samma litterära känslighet som finns i originalen. Och Robin Fulton tycker vi är en sån översättare. Han har, bara som ett exempel på hans verk, så har han översatt Thomas Tranströmers samlade verk till engelska till exempel. Och han har översatt mängder av svensk och även norsk poesi till engelska, och därmed gjort både svensk och norsk litteratur ovärderliga tjänster.